Hejsan, man kan inte få hänga med henne. Ja, men du kan väl säga någonting, någon kommentar? Senare. Får jag stanna kvar eller? Eller rättare, vad var ni med? Polis. Inget uttömmande svar. Vad var han? Martin, kom igen. Poliskommissarie. Vad var Nyman? Jag kände inte honom närmare. Smit inte undan nu. Vad var han? Han var en dålig polis. Fel. Nyman var en in i helvete dålig polis. Fru Nyman, en man, dog inte av sin sjukdom. Någon smög sig in på hans rum och dödade honom. Dalagatan 34 finns det just nu en vansinnig människa som ligger på taket där enormt av de översta våningarna och skjuter med ett automatgevär. Det ligger två döda poliser i fontänen utanför Islandinstitutet.